Der har du ungen. Ja, det er den. Det er den han bare sparker nu. Inte riktigt hur han ligger. Det känns som om ryggen är här. Jag tror att stjärten är där. Och sen har du fötter och händer. Och där har du ett huvud. Ja. Så den är, den ligger bra. Ja, bra. Då ska vi mäta här. Känns det som om jag är på rätt punkt? Ja. Där. Nu börjar den bli stor magen. Om du drar in ett djupt andetag och pustar ut. Så, nu ska vi se här. Hur mycket var det? 37. Kan det vara... Oj, oj, oj. Har du växt, uppfattar du som att du har växt mycket? Ja. Så kollmäta en gång till här. Men det ser ju bra ut, men jag ska kolla i alla fall. Jag har sagt att det blir en rekordbebis av det här. Det tror du? Ja, 5 kilo tror jag. Oj. Oj, oj. Hur mycket vägde du när du föddes? 5,3. Ja, du gjorde det. Ja. Så jag tror att det blir en rekordbebis. Nej. 37. Ja. Ska du lyssna här på BC? Tar vi apparaten och lyssnar med. Kilo. Ja, du ser på väg du vinner 66. Ja. Jag har gått upp. Ja, vad blir det? 20 kilo. Ja, 60, 70, 80, 90. Shit. 30. Nej, men vänta, du ser 66, 76, 86. Du har gått upp 24, 25, 27 kilo. Du måste ju beskriva i sammanfattningen. Herregud. Det kan ju vara vätska och så. Sen då magen 37 centimeter idag. Men det är ju flera veckor sedan vi mätte sist. Blodvärdet 113. Blodtrycket riktigt lågt 117,41. Huvud som är rörligt, fosterljud 152. Och så här ser du kurvan ser ut. Den håller sig ju i sin linje. Så att det är ju inte något alarmerande så. Nej. Och vi har ju gjort glukosbelastningar på dig. Ja. Det är ju det som är viktigt när det är frågan om det här. Ja, nej, jag vet ju att jag har ju... Ja, de har brås på barnen. Ja, ja, precis. Precis. Så att, men jag tror att det blir en 5 kilos alltså. Ja, då får vi se. Nu ska vi skriva att vi har tagit immuniseringsprov idag. Ja. Det var en annan modell. Ja, det är inte mjölt. Ja, och det var ju heller inte bra att det såg ut så. Var det Walter? Var det första? Ja, och då hade jag 35 då, eller? 34 är det sista. I vecka 36, men nu är det ju lite... Jo, han kommer ju i vecka 37. Ja. Sen ska vi titta Ralf. Nästa. Och vi tittar ju här. Ralf. Ja, du ser. Du hade en sån där också, men där har du ju hela så. Här har du väl sjunkit ner då. Vad hade jag då i sista? Kolla här. Vägde 91 kilo och du hade ett mått på 37, ja. Som du har idag. Ja, jag visste det. Jag kände på mig att magen är mycket större. Så vi får se då.
vart det pekar. Ja.